Den här? Ja. Inga bruna sa du, eller? Den är orange. Vad sa vi om orangea? Här också, en till. En till, den tar vi bort. Jag var jättenoga. Jag skrev ett vänligt brev till dig. Jag kallar dig för Gille. Ja, just det. Alltså, herregud. Skulle du inte tätt Beyoncé istället? Mm. Nej. Okay. Välkomna. Välkomna till... till En kväll med stjärnorna. Jag kommer agera som Beyoncé. Och comeback kommer vara Jay-Z. Nej, du får vara hon syrra. Vad heter hon? Solange. Solange, ja. Jag är Beyoncé och du är Solange. Ja, jättegärna. Är det okej för dig om du kallar mig för Beyoncé hela kvällen? Ja, absolut.